Hej, jag heter Albin Nilsson. Jag är 12 år och idag ska jag träffa Ellen Rasmussen. Så är bästa spelare. Alltså, en av världens bästa spelare, så det är så bra. Lite nervös på. Hej Albin! Tjena! Är du taggad? Ja. Jag har en liten present till dig. Som jag tänkte du kunde få ha på matchen idag. Jag har signat den, det är mitt nummer. Mitt namn, jag har spelat i den. Jag gillar mest att båga på vänsterkanten. De flesta brukar sikta på krisen, men jag brukar försöka sikta lågt. För målvakterna, de typ når liksom inte ner där nere, de är lite lata, så då brukar jag pricka där nere. Drömträffen är en jättebra idé, och dels för ungdomar att komma ut och ja, men, träffa sina idoler och landslagsspelare. Och där. Och sen tycker jag det är väldigt kul för mig också att träffa yngre spelare. Och jag tycker det är en jättebra idé för alla. Jag kommer minnas en annan dag längre.